Så, Jag ska lösa den här ekvationen. så Jag sätter då att x är lika med jag löser med halva koefficienten för x med ombytt tecken. Det blir en femma. Plus minus kvadratroten ur fem i kvadrat. Sen byter jag tecken så det blir minus 29. Fem i kvadrat är 25, Så jag får här att x är lika med fem. Plus minus kvadratroten ur 25. Minus 29 och det här blir minus 4. Så jag får att x är lika med 5 plus minus kvadratroten ur minus 4. Så x är lika med 5 plus minus kvadratroten ur minus 4. Kvadratroten ur plus 4 det är 2. Men sen eftersom det är då ett negativt tal så kommer den här imaginära enheten Hit, som då är ett i. Så. Så det här är mitt svar, och jag kan skriva det som två lösningar: som 5 minus 2i, och så sen konjugatet: då 5 plus 2i. Sådär.